Bronx, öster om Manhattan. Det här var dagen, det här var platsen. Yankee Stadium så som det en gång såg ut. I kväll är det 50 år sedan Ingemar Johansson slog den höger som skakade om en hel idrottsvärld. Samtidigt en höger rakt i solarplexus på det självsäkra och uppblåsta USA. Hemma i Sverige satt miljoner människor klistrade framför radioapparaterna och lyssnade på det sprakande ljudet av den smäll, den urkraft som för evigt kommer vara ett av den svenska idrottshistoriens allra häftigaste kapitel. I januari avled Ingemar Johansson och samtidigt påbörjades arbetet med att riva klassiska Yankee Stadium till förmån för en ny och modernare arena. Byggnaden försvinner, men minnen av allt som har hänt här inne kommer förstås att bestå. Och ni är säkert många där hemma som minns exakt detaljer ifrån den här natten 1959. Den natt då en stensättarlärling från Göteborg stod på toppen av en spikrak proffskarriär. Det var efter den kontroversiella OS-finalen 1952 där Ingemar blev diskad för passivitet och fick sitt silver först många år senare. Det var efter det han blev proffs. Matchad av den legendariske promotorn Edvin Ahlqvist radade han upp segrar. Och i september 1956 mötte han italienaren Franco Cavicchi i en match om EM-titeln i Bologna i Italien. Och i den trettonde ronden var matchen över. Den nya Europamästaren hette Ingemar Johansson. Under de kommande två åren fortsatte Ingemar att vinna. Och 1958 var det dags för ett nytt, djärvt steg i karriären. En match mot världstvåan Eddie Machen från USA. Och i potten låg en match om VM-titeln. De över 53 000 åskådarna på Ullevi i Göteborg hann knappt komma på plats förrän matchen var över. Machen reste sig en gång. Och han reste sig en gång till, men inte från den tredje nedslagningen. Det tog 2 minuter och 16 sekunder. Sen låg vägen mot en titelmatch mot världsmästaren Floyd Patterson öppen. Ja, vägen låg nu vidöppen för Ingemar Johansson mot Floyd Patterson, alltså amerikanen som 1956 blev den dittills yngste världsmästaren någonsin när han besegrade Archie Moore i en kamp om det vakanta bälte som var efter att Rocky Marciano hade dragit sig tillbaks som obesegrad. Nu gällde det alltså Floyd Patterson mot Ingemar Johansson. Året var 1959. Den match vi ska ägna det här programmet åt. Och vi ska göra det med hjälp av de här två gästerna. Rolf Johansson, Ingemars yngre bror, som såg matchen på plats i New York. Lennart Bernström, under många år förbundskapten i boxning. Som så många andra svenskar följde han matchen i radio. Rolf, 4 år yngre än Ingemar, lillebror. Du var med på hela den här resan också. Ja, det var jag. Ni var många som åkte över. Ja, vi var ju hela familjen. Ja. Far och mor och syskon. Det var så han ville ha det? Ja, han ville ha det så. Och han trivdes bäst då när det var som vanligt. Mm. Men din roll var ju väldigt speciell, för du var ju inte bara lillebror utan du var sparringpartner också. Ja. Och väldigt viktig för honom. Ja, det var jag. Sa han själv. Ja. För han ville träna snabbhet på mig då. Ja, så det var vad jag var. Hur mycket matchade ni mot varandra inför fighten? Ja, jag var ju inte... Jag sparrade inte hela tiden som de andra gjorde, men emellanåt. Mm. Hur var stämningen, skulle du vilja säga, i USA bland amerikaner inför den här matchen? Ja, de var ju lite... Till och med hånfulla ibland. Ja. När de såg Ingemar träna. För han tränade ju inte som amerikanerna gjorde. Och framförallt så hade han ju familjen med sig. Och det var ju väldigt ovanligt. Mm. När du säger att han inte tränar som amerikanerna, hur menar du då? Ja, han försökte ju inte slå ut sina sparringar till exempel. Utan han ville ju ha sparringarna. Mm. Och det har du inte om du slår ut dem. Du var rätt tacksam för dig, så. Ja, absolut. Ja. Ja, då. Lennart, du var ju 13 år 1959.
Vad minns du av snacket här hemma inför den här matchen? Ja, nej, vi trodde ju alla på Ingmar. Det tror jag större delen av svenska folk gjorde. Speciellt efter den här Eddie Mason-segern då året innan. Vi läste ju givetvis tidningarna då att, som Rolf säger, att det hade varit lite hånfullt i USA. Att han inte slog ut sparring och sådana saker. Men vi var ju vana med det. Det hade han inte gjort här hemma. Utan det, så vi trodde benhårt på vår svenska viking. Mm. Minns du dina känslor den här kvällen och natten innan matchen ja. Dog jag? Nu när du frågar mig så känner jag nästan där pirrande i magropen fortfarande då. Alltså, jag kommer ihåg, jag satt uppe hela natten och lyssnade på Nattuppen med Pekka Langer. Och sen när time blev så att säga så vaknade pappa och mamma och så rattade vi in då Radio Luxemburg. För det var där matchen direkt sändes ifrån med Lars-Henrik Ottosson. Och man såg ju fram emot detta. Jag kommer så väl ihåg att jag noterade just att nu presenterades Europamästaren i svarta byxor. Det var ju vanligt att Ingmar hade vita byxor. Mm. Man fantiserade ju på den tiden. Man såg Yankee Stadium, man såg allt framför sig. Åh, han svarta byxor, han brukar ju vinna i vita. Och så kommer jag ihåg att Lars-Henrik Ottosson, ja, nu ni där hemma. Och så gick omgången för första ronden. Jag var så nervös, jag ville gå ut. Men Ingmar var inte så nervös, Rolf, trots att matchen faktiskt skulle gått ett helt dygn tidigare. Den skulle gått den 25 juni istället. Ja, just det. Men den sköts upp. Ja, det regnade ju, vet du. Ja. Och då går det ju inte. Hur var det dygnet? Ja, det var inget speciellt, utan det gick som vanligt, precis. Och för det var ju bara realitet, det var ju inte något man kunde göra någonting åt. Så Ingemar fungerade som vanligt precis. Han var lugn? Ja, han var lugn. Vi ska snacka mycket mer om matchen när vi har tittat på den. Men vi ska vrida klockan tillbaks förstås till den här magiska juninatten 1959. Och vi ska göra det med hjälp av ett program som sändes i Sveriges Television för 20 år sedan. På 30-årsdagen av matchen mellan Ingo och Floyd 1989. Så ciceronerna för det här programmet, det blir två gamla välbekanta tv-sportröster. Göran Zachrisson och Arne Hägerfors. 1959. Rymdkapplöpningen mellan stormakterna är i full gång. Sovjets Sputnik nådde månen och fotograferade också månens baksida. USAs vicepresident Richard Nixon sammanträffade med sovjetledaren Nikita Khrushchev. Och på Kuba övertog revolutionären Fidel Castro makten. Sverige besegrade England på Wembley och tvåmålsskytten Agnes Simonsson fick Svenska Dagbladets bragdmedalj. Det var en rekordvarm sommar, en getingsommar. Göran Zachrisson minns 50-talets sista år. Den 26 juni 1959. Sverige. Vi levde under egendomliga omständigheter därför vi hade inte rätt att lyssna till matchen på radio, utan de som var intresserade var tvingade att vända sig till Radio Luxemburg. Och du, hur inledde du den här kvällen inför den här matchen? Ja, det var ju den gamla vanliga visan. Man gick på invägningen och hem och så åt man då någon stärkande beef. Jag visste inte bättre på den tiden. Och sen gick man skuggboxas och talade med Fassan och Mossan och Birgit på den tiden. Det var det är alltid en lång förmiddag före matchen. Were you overconfident? Yes. How come? Well, sometimes we get that way. I just had a tremendous amount of confidence because I just came off a fight, which was a fairly tough fight. But I stopped Brian Leonard, I believe, in the 11th or 12th round. And when you just come off of a fight, you're in very, very good condition, physically and mentally. So I went right back to training camp a couple of days after the fight, and I started preparing for my fight with Ingemar Johansson. And in the process of preparing for the fight, I was knocking sparring partners down almost every day, and I was in tremendous condition. So that's no excuse. Matchen skulle ha gått den 25 juni, men regnet satte stopp för övningarna den kvällen.
John Wayne vid ringside. Ni får höra mer om honom efter matchen. Duggregn över New York också denna kväll. Ringdomaren Ruby Goldstein ger de obligatoriska förhållningsreglerna inför matchen. Floyd Patterson väger för denna matchen 83 kilo och jag väger 89 kilo. Nu har vikten inte så stor betydelse i den här matchen för att det är ju inget bök eller stången, utan vi rör oss runt väldigt mycket på i ringen bara för att våra stilar är så olika. Som ni ser här så jabbar jag med vänstern. Det var faktiskt min taktik att jag skulle hålla honom på avstånd med vänsterjabbar så länge som möjligt. Och det blir nästan irriterande i längden. För det blir helt enbart vänsterjabbar tills avgörandet kommer. Floyd har en stil som är väldigt farlig om man får gunga igång sig. Och köra på den vägen han vill. Så det gäller att ta honom innan han kommer igång. Patterson är oerhört explosiv när han får dra igång sina serier. Och avståndsboxning, det är inte alls hans bästa. En försmak av höger när han träffar lite för högt upp i huvudet på honom. Och så går vi på igen. Vänster, vänster. Ingen skillnad. Och Floyd försöker verkligen komma igång med någonting annat, men han lyckas inte på något sätt få mig i min stil. Sveriges Radio sände inte, det var boxningsförbud. Svenska folket rattade in Radio Luxemburg och vakade i sommarnatten. Lars-Henrik Ottosson svarade för det historiska referatet från Yankee Stadium. Och vi som hörde det, mitt i natten hemma i Sverige, glömmer det aldrig. Under hakarna så går Floyd fram i ett par droppslag. Han slår in på vänster mot Ingmars mellangärd. Det är par röda fläckar, men inte mera. Ingmar verkar knappast som han bekymrade sig om dem. Ingmar håller honom fortfarande på avstånd, jabbande med vänstern. Höger är beredskap. Vänster, vänster, vänster från andra boxaren också. Och så går de runt, fiklar runt varandra. Och så kommer Floyd in med ett vänsterslag mot Ingmars ansikte. Försöker följa med höger, men lyckas inte. Ingmar tar istället och jabbar bort honom med vänstern.
Vänstern igen från Ingemar. Ingemar håller honom på avstånd. Bägge boxarna studerar varandra. Så försöker Ingemar med vänster upp och kutt och så följer höger mot ansiktet. Men missar den. Sök förbi. Floyd svarar med att gå ner i husställning. Arbetar med vänster mot kroppen på Ingemar. Han försöker att slå en hook mot kroppen men missar. Floyd är tillbaka i gardställning. Ingemar slår till med höger. Men den viner förbi ansiktet. Han får istället in en vänster mot Floyds ansikte. Han lyckas få igenom garden där men så får Floyd upp garden igen och ser bägge boxarna på avstånd från varandra avvaktande. Ingemar han liksom går och viftar med vänster framför ansiktet på Floyd och så försöker han få in en höger men den tog i bröstkorgen inte särskilt hårt på Floyd som går åt sin nedböjd och så fort Ingemar kommer i närheten så tyckar han sig ner, han böjer sig ner, han svänger, han kränger med kroppen och där gick en vänster från Ingemar in mot Floyds ansikte, två vänster, tre vänster, fyra vänster. Han petar på honom bara och håller sig undan själv. Floyd gör inga försök att slå, men där försöker han slå en rakt vänster. Och så gick efter med vänsterkroppet, efter med en hög mot Ingemars överarm. Så det där med överarmarna, det har visst Ingemar blivit varnad för att Floyd kommer att försöka slå mot överarmarna för att trötta muskulaturen Ingemar. Floyd han stöttar framåt, en grannbyggd grabb. Han är något kortare än Ingemar, 3-4 centimeter kortare. Ingemar slår en vänsterkropp mot kroppen på Floyd. Bägge boxarna avvaktar, försöker Floyd att gå in och försöka hoppa in ett slag, men det lyckas inte. Och där kommer han igen med ett vänsterslag och sen närkamp, bägge boxarna ett 2-3 slag och så går de i clinch och så bryter de. Det var Floyd som tydligen vill ha chansen att gå in i närkamp, att få komma in med en serie snabba kroppslag i närkamp med Ingemar. Men Ingemar blir varnad, han håller sig på avstånd, han låter inte luras in sig i Floyds taktik. Tydligen är att han tänker försöka föra den här matchen så fint han kan. Där fick Floyd in ett vänsterslag mot Ingemars ansikte igen och Ingemar blöder kring munnen. Där gick omgången för andra ronden. Och nu går gånggången för tredje gången, går lite mitt utav ringen. Ingemar börjar med några vänsterjabbningar. Floyd han går in snabbt med vänster, försöker en öppning för en närkamp. Ingemar håller han på avstånd med vänster, jabbar bort med vänster. Ingemar bara står med garden. Ingemar håller upp garden ett tag och drar sig bak och försöker med vänster igen. Floyd han håller upp. Och där gick Ingemar höger! Floyd i backen! 5, 6, 7, 8, 9! Floyd Patterson ute. Slå ner honom igen. Försvars nu. Det är Floyd i ringhörnan. Ingemar står beredd. Patterson i chanslös borta. Fortsatt ringhörnan. Går vänstern in. Rak vänster. Det är ju min taktik. Rak vänster, vänsterkrok. Och höger. Jag slog en vänsterkrok på prov. Nu kommer vänstern. Vänsterkroken och så höger. Floyd är ju oerhört vältränad alltid i sina matcher och kommer upp här utan att veta var han är någonstans beroende på att han är så starka ben. Ja, det där ser ju inte vackert ut men i en sån match där det gäller så mycket pengar så är man så ivrig att få göra ifrån sig så att det kan bli lite galet men det är absolut inte något fel i staterna.
Det var ju mer en knuffning, så det var ingen riktig nedslag. Man blir ju lite ivrig när man får en sån här chans, så att man missar en del smälla. Men en annan går ju in. Det är ju, tycker ju att domaren skulle klivit in här och brötet matchen egentligen, för Floyd är ju helt försvarslös. Men i staten har det alltid varit den regeln att en världsmästare ska slås ut. Och så det inte blir något tvivel om att det inte gick rätt till. På den tiden fanns inte nio-regeln, vilket går ut på att jag inte får gå på honom förrän domarna har räknat till nio. Ingemar går långt fram, fullständigt under, i godfall nivå, får in ett slag till, går ner Floyd i golvet igen. 8, 5, 6, 7, 8, 9, Floyd är upp igen, det är nästan omänskligt. Ingemar går fram, Floyd försöker en vänster mot kroppen, Ingemar rasar bara runt, ner på golvet. Domare bryter matchen, vi har fått en svensk världsmästare, Ingemar Johansson. Utan tvekan, en höger backmake man inte har skådat i det här landet på årsidan. Ursäkta, jag skriker, men jag måste göra det. Den kanske största svenska sportsensationen är ett faktum. Efter 7 nedslagningar bryter äntligen ringdomaren Robbie Goldstein matchen. Ingemar Johansson är världsmästare och Floyd Patterson minns ännu hur hårt han tog den här förlusten. You look back on the fight at Yankee Stadium. What's your memories those 3 rounds? Well, embarrassing. Very, very embarrassing. Very hurt because I had done something. I had let the title leave the United States. So I felt I let my whole country down. And I felt terrible, you know. But it's really ironic how things turn out. As the time went on, in preparing for my second fight, it was a whole year before the second fight, the majority of my fans were Swedes. I got more, 90% of my mail came from Sweden. Many of them were, we were very happy in Gamal won, but we were very sorry it was you. And we hope that in the next fight, you will do it much, much better, which I felt was most unusual, you know, from Sweden. I had never been to Sweden before. So being I got so much support from Sweden, I said that if I'm successful and regain the title, I'll celebrate my victory in Sweden, and that's exactly what I did. He did hit you with a right punch in the third round, and there's been a debate ever since if you ever saw that coming. The first time, when he hit me with the right hand and knocked me down, when I got up, I didn't even know I was down. If you remember, you'll see that I proceeded to go to the neutral corner because the referee was looking directly at me as he was wiping my gloves, and I heard him say neutral corner, so I assumed I had knocked Ingemar down. So I went to go to the neutral corner, and that's when Ingemar came up and knocked me down again. And it wasn't until then that I realized that I was on the canvas because John Wayne, the actor who was sitting right at the ring apron, I happened to look directly in his face and I said, oh my goodness, John Wayne. Not knowing that I was on the canvas. But I said to myself, well, how am I seeing him? Because my head was like this and his head was straight. So I looked up and saw the referee. Then I realized it was I that was down. Matchen efter matchen, att klara den feberheta anhopningen av supporters, den var nästan värre.
Men Ingemar stod pall som vanligt även när massorna tryckte på och när intervjuarna stack fram sina närgångna mikrofoner. Det här är dagen efter slaget. Hela New York talar om den nya världsmästaren i tungvikt som plötsligt står i centrum för sportvärldens intensiva intresse. Och här berättar han för folket, han gör det förresten på utmärkt amerikanska, att han mår enbart prima efter bataljen, att Floyd Patterson var en god fighter. Ingemar var trots det aldrig skakad. Det utgångsläge han fick för sin höger, det skaffade han sig själv. Och det ska bli precis samma visa vid returmatchen. Och så frågade en reporter hur det skulle bli med det bebådade äktenskapet. Och då sa Ingemar, sakta i backarna mina herrar, vi har talat om det, Birgit och jag, men ingenting är bestämt ännu. How do you feel about fighting it in America instead of in Sweden? Well, I feel good. I feel good. How does it feel to be called champ? That it sounds good too. How do you say champ in Swedish? We say the same. Same way. Thank you very much. Thank you very much, champ. Edvin Ahlqvist, Ingmars manager, vän och rådgivare, väntar på Ullevi där publiken till och med jublar åt Amerika-flyget som tar en extra sväng över Göteborg med sin värdefulla last dagen till ära. Hjältens hemkomst till Göteborg blev verkligen något alldeles extra. Redan på Torslanda tog ett par tusen entusiaster emot Ingmar. Ingmar som sedan flögs med helikopter till Ullevi där bland annat entusiasten Martin Ljung tog emot. Inte mindre än 25 000 personer var på plats för att hylla den nya världsmästaren. Uppståndelsen i Sverige var enorm. Tidningarna slog alla möjliga och omöjliga upplagerekord. Hyllningarna ville aldrig ta slut. När efter din seger började du förstå att du var världsmästare? Ja, jag har väl tagit det där lite på Lacho alltid igen. Sven Pettersson han drog en skillnad mellan mig och Bosse Högberg. Han sa det att Bosse Högberg han var aldrig världsmästare, men han trodde han var det.